Hej, hej. Jag ser det då. Vi ser om ni har ihop. Jag vill bara se, jag kan se dem som var på mig själv. Vad tufft. Den där ser ingenting. Ja, men den där blir jättebra. Okay. Jag tycker det ser ut som en sån där... Alltså, ni får tänka på bakgrunden. Bara ett nummer. Det här är ju bara, ni Nej, vad skojar. Ni ska jättebra, filäget. Det ser trevligt ut. Så ni får inte tänka på bakgrunden nu. Har ju bara... Där var en snygg. Det var en bra bil. Det var någon som var bra där. Okej, vänta. Vi går tillbaka för att det var någon av dem lite mer seriösa där. Sen kan jag skratta lite när jag står tillsammans med Per. Du menar att vi ska välja en bil? Nej. Nej, tänkte väl det. Men ni får åsikter. Ja, men någon av dem här är lite mer... Den där är ju bra, typ. Var det några fina? Ja. Till och med Per godkänner den. Den tycker jag ser cool ut. Du ser lite så här... Det är viktigt att det ser nästan lite så här Napoleon. Ja, ja, precis. Handen. Oj, de är väldigt lika dem. Ja, det blir många när man tar så många på rad. Så knappt någonting. Det blir en död. Var den? Ja, men de här är bra. Men de är nästan helt identiska. Identiska, ja. Man ser att de blir gubben som kommer bli bakgrunden. Den blir som en film. Jag använder det där för mål. Det är 14, 15. Jag låsar någon där. Låsar den. Jag ser inte skillnad på den där. Ta någon där. 412, 415. Jag låser den där. Ja. Det kan vara att 413 var bättre. Nej, du får välja. Jag tror det är livsfarligt att välja sina egna bilar. Ja, jag vet. Ja, men det är stoppa pressarna. Ja.